Hej och tack. Jag tänkte då också lite blicka tillbaka, för att man hör ju ofta att vi alla är en produkt av den tid vi lever i och det ställe där vi finns. Och så är det ju förstås också med Hackney-modellen. Vi fick med Pesa på 2014 på våren, bara på en sån här bekantningsresa till London, och då fick vi sätta oss ner med Steve Goodman. Så här kommer då lite av Steves samlade visdomar, men också en liten blick på vad det där Hackney är för någonting, var man en gång har tänkt och vad man har tänkt och varför man har tänkt. Statistik kan man ju tycka att det är intressant och spännande eller så inte. Men jag tänkte att det är faktiskt ganska viktigt nu i det här sammanhanget att lite titta på vad det är, hur det ser ut i Hackney. I England har man ju inte på det viset ett befolkningsregister som man har här i Finland, utan man gör då med några års mellanrum en sån här census, så det är lite ditåt. Men Hackney är ingen liten by. Man har också klassat det alltså som hyperdiverse. Så det är inte bara lite mångkulturellt, utan det är hyper. Jag plockar faktiskt på engelska de här bedömningarna just därför att jag tänkte att jag börjar inte ens försöka svänga mig med vit annan och sån här begrepp, eftersom att det inte på det viset finns här. Men man kan då titta alltså att 36,2% av Hackneys befolkning hör då till vitbritt. Sen är då den här vit annan, dit jag då till exempel hörde på tiden då vi bodde i England, alltså som då inte är en äkta britt utan ändå klassas som vit. Men hur som helst. Jag tycker också att det är ganska spännande med tanke på att om 39,1% av hushållen är födda utanför England, och av dem har nästan hälften vandrat in de senaste 10 åren. Så det säger ju sitt det också. Bara 75,9% pratar engelska som sitt språk i hushållet. 6% pratar ingen engelska alls eller pratar not well, som de har själv beskrivit sin språkkunskap. Hushållen är också, alltså inom familjerna, väldigt blandade. En av 8 familjer har mera än en etnisk grupp inom familjen. Och också en av 3 hushåll så har sån här multiple deprivation, alltså där de har flera än 2. Endera så att man inte jobbar eller studerar, flera medlemmar i hushållet eller inga medlemmar i hushållet som är i den åldern. Att man inte har utbildning, att man har problem, långvariga och allvarliga problem med hälsan. Eller det här med själva huset som då kanske inte är så aktuellt här, tack och lov, en dag som den här, där till exempel det här deprivation när det gäller hushållet bland annat innehåller att det faktiskt inte finns värme i huset. Nåja. Men där, i det kontexten, försökte man alltså jobba med familjer och för familjer. Men eftersom att familjerna var så olika och fortfarande är så olika. Hackney har blivit väldigt gentrifierad sen olympiaden 2012. Men som ni just såg, det var ganska färska vad heter det, siffror ändå, så är det ju fortfarande ganska krävande omständigheter. Och det här kaoset och dysfunktionella omständigheter gäller både familjen och nätverken runt omkring. Nå, vad var det som hände? Hur gick det? Från att ha tillbringat 80% av sin arbetstid bakom skrivbordet, så fick man börja tillbringa 80% av sin tid med familjerna. Antalet omhändertagna barn minskar med 40%. Och
från att ha varit en arbetsplats där ingen ville jobba. Och det var nästan svängdörr åt personalen med mycket sjukskrivningar. Så minskade sjukfrånvaron med hälften. Och det började bli ganska sällsynt att hitta en ledig befattning. Och sen gick ju de totala kostnaderna ner också, fast man annars skulle tänka att hände det så här mirakel så kostade det. Jag tycker det här är ganska hoppingivande. När man ibland tänker att byråkratins kugghjul snurrar väldigt långsamt och det krävs mycket att få till förändring. Men i Hackney hände det två människor, Isabel Trowler och Steve Goodman, som blev trötta på just den här brandsläckningen som Pia pratade om. Trötta på att det var så problemfokuserat. Och tänkte att de har bara två val. Alltså endera fortsätter de som förr och alla marrar. Eller så gör man någonting åt saken. Och 2006 lanserade de det här Reclaiming Social Work. Back to basics. Och de gjorde det så att de lånade en modell från businessvärlden. McKinsey-modellen som kallas 7S. För man utgick just ifrån att ska man åstadkomma någonting så hjälper det inte med sån här småpotande som vi säger i Österbotten. Utan all systems change. Man ska ändra på allt om man ska ändra på någonting. De här 7S som ni ser här på de här engelska post-it-lapparna så har jag en visst tråma in på svenska, så därför är det kanske då inte alltid i början av orden. Men man börjar med det här med gemensamma värden. Givetvis är det primära intresse för alla att hålla barnen tillsammans med familjerna när helst det är möjligt. Och också det här med att socialarbete ska inte ses som någonting där staten liksom klampar in på ett privat område där det inte hör hemma. Utan att man jobbar tillsammans. Men med en sån disclaimer att när det behövs, så då ska man inte mera fundera, utan då ingriper man genast. Samtidigt som man ska skynda långsamt och ha tid med den där pausknappen, att man stannar upp, lyssnar och tänker efter. Vad det än är som händer, vad det än är man gör, att man tänker just på betydelsen för barnets bästa. Alla medlemmar i det här systemet, alltså, det gäller både familjer och personalen. Alla ska hitta en lösning tillsammans. Man utgår ifrån att man ska stödja, man ska hjälpa familjen att upptäcka sina egna styrkor och resurser och också lita på dem. Allt som görs ska göras med emotionell intelligens och empati, inte bakom ett skrivbord. Och den här ledkärnan att vi inte glömmer bort att barnets och familjens bästa handlar inte om procedurer. Följande esse var strategin. Att man ser det där förloppet som att får man omhändertagningarna att minska, frigör man resurser och då skapar man ett effektivt system där människor faktiskt vill jobba, där man trivs och vill stanna. Där arbetskulturen är en sån där det finns rum för stöd och utveckling. Där man inte mera behöver sätta så mycket tid på brandsläckning. Och där alla har en förväntning och där de har möjlighet att faktiskt utöva effektivt och omtänksamt arbete. Och att man har tid, man faktiskt har tid att sätta sig ner med det man jobbar med och reflektera och fundera både på de här intentionerna, alltså vad är det vi har tänkt göra, vad har vi hoppats åstadkomma och vad har det egentligen för inverkan, vad är det som händer? Att man har evidensbaserade interventioner är självklart, men att relationerna till familjerna ska vara positiva. Och då handlar det också om att se till att man har rätta människor på plats. Människor som inte är utbrända och sönderstressade. Utan människor som är så här respektfullt nyfikna. Som är intresserade. Som orkar och kan hantera de här riskerna. Och som faktiskt
kan och orkar genomföra de här interventionerna som också fungerar. Strukturen tänker jag att Pia just satsar på, så den behöver vi kanske då inte gå igenom. Men alltså att det här med mångprofessionellt samarbete faktiskt är på riktigt, inte bara tomma ord, utan att alla samlas från sina olika områden och med sina olika perspektiv för att hjälpa barnen. Att man har raka kommunikationslinjer och faktiskt använder dem. Och det här som kanske ofta väcker någon sorts, jag vet inte, småleende irritation, det här med att man faktiskt diskuterar igenom alla barn varje vecka. Man kan ju liksom åtminstone sikta högt. Att den här enheten där man jobbar också blir som en mekanism för handledning. Att man diskuterar och debatterar och reflekterar och fattar de där besluten som en enhet. Också det här samma som Pia pratade om, att det finns det här kontinuitetstänket. Inget barn, ingen familj ska vara beroende av en människa. Man tänker att om någon i familjen eller någon om familjen tar kontakt, fast det skulle vara en liten grej, så är den jätteviktig och stor för dem. Annars skulle de ju inte ta kontakt. Och då ska det liksom gå, vem du än får på tråden ska kunna lösa problemet. Och det finns inte något rum för, nej men det här är tyvärr inte, det här hör inte till mig, det här ligger inte på mitt bord. Och sen tycker jag om det här med att den här strukturen är himla viktig. Jo, därför har man satsat på att fundera på alla delar. Men den ska inte vara orubblig. Följande essä är systemet. Och det handlar väl också om den här orubbligheten. Att procedurer och processer och rutiner, det vill vi alla ha, det behövs. De ska vara enkla om de alls ska vara relevanta. De ska vara intelligenta, men de ska vara flexibla och användbara. Annars finns de. Annars finns de bara, men vi gör som vi brukar. Att man ska ha sån här fart på ändå. Ha på klart vad som ska göras, varför det ska göras, och sen gör man. Alla beslut borde diskuteras igenom med familjen. Men att den där själva beslutsfattningen faktiskt flyttas så nära familjen som möjligt. Det här med byråkratins skugghjul. Så jag tycker om det här med att man har tillit. Att man visar tillit till medarbetarna. Steve sa att det här med vet ni, att måste liksom flytta små beslut på, från ett skrivbord till ett annat där sen chefen får ta stämpel och vad heter det, OK-beslutet, så man kan nästan tänka att då har man utgått ifrån att om man inte kontrollerar och kontrollerar kontrollerande, så utgår man ifrån att folk, om de får, så fattar de våghalsiga och dåliga beslut och slösa pengar. Men så är det ju inte. Resurser ska mobiliseras ordentligt och ingen ska känna sig ensam. Alla delar på ansvaret, alla delar på risken. Och så använder man sig av det här kollektiva visdomen som på finska kallas parvielu. Jag vet inte vad det är på svenska. Kanske någon har flock, intelligens eller något sånt. Stilen. Transparensen. Vi kommer inte ifrån att det ändå handlar om makt och inflytande över människors liv. Men som sagt, transparensen är därför viktig. Man behöver vara proaktiv och energisk och ha fokus på den här förändringen. Ledarskapet då igen, så ska inte vara där på operativ nivå, utan då har man mera fokus på den här organisationen och kontexten. Men där ska finnas en låg tröskel. Man ska känna till sina medarbetare, både som människor, som man ska se röda tråden i karriärutvecklingen som finns där. Man ska känna alla case som de har.
att arbeta med. Man ska äga sina synpunkter, man ska äga sina beslut och man ska äga sitt agerande. Alltså man ska kunna stå för det man tänker och tycker och gör. Samtidigt som man ska vara omtänksam och respektfull och försöka fatta vettiga beslut. Jag tycker som livsfilosofi om det här med att man ska våga ändra sig. Man ska våga ångra sig och man ska våga ha fel. Var stark i din åsikt men vara beredd på att ändra den. Alla är vi på en gemensam resa. Alla som jobbar med familjer är på en gemensam resa. Familjerna är på en gemensam resa. Och så länge det känns att det går framåt så är det det som är det viktiga. Det finns inte en sanning. Det är ingen som har sanningsmonopolet. Vi har alla våra olika synpunkter på saken, men ingen kan veta vem det var som hade rätt. Utan alla små förändringar, pikosmå förändringar, kan leda till stora mirakel. Personalen är både den värdefullaste resursen och den största utmaningen. Därför ska man rekrytera både målmedvetet och omsorgsfullt. Det handlar inte om att vara kompetent på papper, utan man har satsat mycket på att se till att människor också har attityder som passar, personliga egenskaper och den där tysta kunskapen som värderas högt. Kompetens och kompromiss hör inte ihop. Skickligheten, alltså lite det här samma. Riskhanteringen, implementeringen. Att man förstår vad det innebär att vi människor är i ständig utveckling. Att man förstår vad det innebär att skapa och upprätthålla positiva relationer. Både till familjerna men också till varandra. Att man kan kommunicera så att det går fram. Här vill jag igen påminna om det här med det här språkmångfaldet i Hackney. Att man är säker på sin sak och tydlig och ändå professionell. Och att man ställer höga krav på sig själv och på varandra för att nå höga resultat. När barnen inte behöver vara problem, alltså när det inte finns problembarn och inte finns problemfamiljer, så behöver ingen heller fixa de där problemen. Utan när fokus är på systemet där barnen finns eller där familjerna lever, så utgår man både ifrån att det där svaret och ansvaret finns någonstans bland de här medlemmarna i systemet. Och det är viktigt att man faktiskt förstår familjerna, inte bara känner till dem när de är i kris. Det finns inga syndabockar. Och hela den här tyngdpunkten ändras. Alltså, för att om man går ifrån det här tänket med att det är en människa som ensam är ansvarig för att barnet far illa. Det här exemplet här brukar vara då till exempel en pappa som dricker för mycket. Är det pappas fel då att barnet inte är i skolan? Så då kan man ju tänka att vi måste fixa felet, fixa pappa eller fixa pappas drickande och så löser sig problemet. Men tänk om man ser det på det viset att barnet inte är i skolan för att barnet kanske mobbas i skolan. Eller barnet inte i skolan för att barnet vill hellre vara hemma och ta hand om mamma som är ledsen. Eller mamma som har ångest. Eller mamma som mår dåligt av att pappa dricker. Nå, då är det inte bara pappa som är syndabocken mera. Då är det inget fel som behöver fixas. Och då behöver man inte börja om igen efter ett år när man konstaterar att kanske det där felet som man fann och fixa inte egentligen var felet. Och sådana bestående förändringar kan man bara få via systemiskt tänkande. Arbetsteamet, precis som små barn, har i trygga anknytningsförhållanden en trygg hamn och en trygg bas därifrån de utforskar världen och återvänder för att tanka lite närhet. Och så ska arbetsteamet funka lika. Det är där i teamet där man ska kunna tanka krafter.
för att sen orka ta sig tillbaka ut i världen och utforska nya stigar. Jag tycker om det här engelska, det här med handledningen som supervision, men där man också kan plocka isär det till supervision. Alltså när vi är många som ser på saken så ser vi bättre. Och sen är det också så att vi kan aldrig garantera. Ingen har monopol på sanningen, ingen kan heller garantera säkerhet. Man kan bara hoppas på att finna en trygg osäkerhet. Och nu har jag gått 46 sekunder över min tid, men här är sista sliden. Sådana små soundbites, eller samlade visdomar då, som kan vara bra att komma ihåg. Brist på nyfikenhet och öppenhet leder till defensivt och konfrontationsorienterat arbetssätt. Och det här med att hela tiden blicka både tillbaka till de här intentionerna, men också vad de har, vart man har hamnat. Relationerna är i fokus. Att man finns tillgänglig kontinuerligt, att man är odistraherad och att man är empatisk. För har man ett empatiskt förhållningssätt så bygger man förtroende. Och då känns det kanske också lättare för familjen att ha alla kort på bordet. Ofta vet de nog var skon klämmer. Men det är skillnad på att erkänna det eller våga tänka kring det tillsammans om man bemöts empatiskt. Hypoteser och nollhypoteser kanske vi pratar om senare, eller? Nej? Va? Jag tänker att det handlar om det här med att våga stå på sig, men våga ändra sig. Vad vi än gör, vad vi än har för hypotes kring det som borde göras, så måste vi också komma ihåg att det kanske inte var så i alla fall. Det kanske inte var den åtgärden som behövdes. Det kanske inte hade den inverkan vi trodde. Men bara man orkar ha en stark vision, bara familjen orkar tro på sig själv, på förändring och på en bättre framtid, så faller alla små detaljer på plats. Det var det. Tack för mig. Tack så mycket, Saja. Och om det finns frågor så är det bara att räcka upp handen. Nej. Okej, ja. Jag vill Ulrika Krok igen. Det kan vara att ni kan svara på det senare också, den här frågan. Här fanns någonting av att våga ändra sig, våga ångra och våga göra fel. Ser ni att den här Hackney-modellen också har problem med vårt tjänstemannansvar i våra kommuner? Att det begränsar det där. Just att genomföra Hackney-modellen och så vågar inte folk göra det för att de är rädda för att utsättas för tjänsteansvar eller att man bryter sekretessen. Får vi svara gemensamt? Jag tänker liksom att det också handlar om hur man ser på familjen. Alltså får man överhuvudtaget göra fel och begå misstag? Jag tänker liksom det här förhållningssättet i mänskligheten är ju någonting att försöka ha bakom öra hela tiden. Kati har lovat svara om tjänstemanna ansvarig om en tjänsteman får göra fel och begå misstag. Jag tänker att det här är en riktigt central fråga i den här utbildningen hela tiden, och jag kan sen tala mer om det här att eftersom utbildarna i den här, som ska utbilda de här barnskyddsteamen är då ena är familjeterapeut och andra är socialarbetare från barnskyddet. Och jag tänker att den här frågan har gått igenom hela utbildningen hela tiden, att om det blir för terapeutiskt så glömmer man bort då sitt tjänstemannaansvar. Och jag tycker att det är en jätteviktig fråga, för absolut inte. Man ska ju inte glömma bort sitt tjänstemannaansvar. Men sen är det också frågan om att när är det så att socialarbetarna just gömmer sig bakom sitt tjänstemannaansvar och säger att det här, vi kan inte jobba så här för att lagen säger si och så. Jurister har kollat att det finns ingenting i lagen som hindrar den här modellen. Men sen tänker jag att det är nog också jätteviktigt att
inte tro att socialarbetarna ska bli något terapeuter här. De är fortfarande tjänstemän och de ska göra det här liksom arbete med ett terapeutiskt grepp som tjänstemän. Om jag ännu får tillägga så kan man ju också komma ihåg att den här modellen utvecklades i svallvågorna av till exempel Victoria Klimby-fallet som inte var i Hackney men nog där i stadsdelen bredvid. Och att man alltså ville komma bort både från det här med att det är ju, ger ju inte heller en trygghet om att vi liksom hittar flera rutor att kryssa i på det viset utan att nödvändigtvis ha träffat barnet som vi fattar beslut om. Eller att man sen, om det går så illa som det gick, koncentrerar sig på att hitta den där syndabocken i tjänstemannaledet då igen. Jag vet inte om det heller svarar på frågan, men jag tänker det är också bra att komma ihåg att det var där det uppstod. Man ville komma bort från att det kunde gå som det gick. Tack. Flera frågor? I så fall så ska jag välkomna upp Katarina Fagerström hit.